Smittspridning av covid-19 fortsätter i landet och har de senaste veckorna spridit sig väldigt snabbt och i samtliga åldersgrupper. Därför har regeringen idag och i samråd med Folkhälsomyndigheten föreslagit ett förbud mot sammankomster på fler än åtta personer. Förbudet föreslås träda i kraft från och med den 24 november och fyra veckor framåt och kommer att omprövas kontinuerligt. Om situationen inte har förbättrats kommer restriktionerna att behöva förlängas över jul och nyår. Statsminister Stefan Löfven konstaterade att det sunda förnuft och den goda följsamhet av restriktioner och rekommendationer som svenska folket skötte väl i våras inte längre fungerar och att förbudet saknar motstycke i modern tid.